Välkommen till Morningstar. Hoppas du har en bra dag. Det har jag, men du ska få kolla på en sak jag hittat här. Här ska du se. Jag är i stan här i Stockholm idag. Och här är polisbilar. Två stycken. Och jag vet att inte långt härifrån där jag är, där är polishuset. För jag har nämligen en träff med en kompis jag har som faktiskt är polis. Han jobbar här borta någonstans. Och jag ska sätta mig så länge. Var på väg dit. Man kan tänka så här ibland att, oh, wow, nu såg jag en polis, var läskigt, hoppas han inte tar mig, eller att de bara bestämmer en massa dumma grejer och förbud och ska vara elaka. Men så är det ju inte, poliserna är ju egentligen mest till för att hjälpa. Så att man gör rätt, så att det blir ordning och reda, att man inte kör för fort med bilen så att de skadar sig. Eller att hjälpa någon att komma till rätta som har kommit bort kanske. De är väldigt, väldigt bra poliserna. Det ska jag säga när jag träffar min kompis, han är bra. Och då tänker jag så här. Och Gud, du vet, Gud har gjort bud som man ska följa. Det finns 10 bud som står i Bibeln och så här. Och han, Gud har inte gjort de buden för att han ska vara elak. Och du får inte göra det och inte göra det. Utan det har han gjort för att han är rädd om dig. För att du ska ha det bra. Poliserna är till för att hjälpa oss. Och för att hålla oss så att vi kan vara trygga och sådär, va. Och Gud har gett oss buden inte för att vara elak. Utan bara för att han älskar oss och vill vara rädd om oss. Visst är det bra? Ibland tänker man, nej, det är bara jobbigt. Men det är bara för våra bästa vänna buden. Så man får tänka på det. När man får, ser en polisbud kan man tänka, Gud, han har gett oss bud för att vi ska ha det bra. Och poliser för att de ska hjälpa oss. Visst är det bra? Oj. Jag sitter under en kastanje och nu blåser det, ramlar ner kastanjer i huvudet på mig. Så jag får flytta mig härifrån. Men ha en riktigt bra dag. Vi ses imorgon igen. Hej då!